Yuppe! Ready? Is it filming? We are filming. Yuppe! Bra! Bästa! Juppe! Klättra! Bra! Kom! Kom Juppe! Klättra! Bra! Kom, kom! Come on! Kom Juppe! Nej, klättra! Juppe! Klättra! Ja! Kom igen! Bra! Juppe! Juppe! Klättra! Ja! Kom igen! You gotta get up. Bra, bra, bra. Kom Juppe! Kom, kom! Juppe tokig! Kom Juppe! Kom Juppe! Klättra! Klättra Juppe! Klättra! Klättra! Kom igen, du blir här. Klättra! Ja! Bra! Ja. Kom igen! Bra! Kom igen! Se! Juppe! Från det här hållet då. Juppe! Kom! Åh! Ja, kom igen! Klättra! Kom igen, Juppe! Här var det här då. Kom. Ja! Cut. How do I cut? Just click the button again.